Ja, hej allesammans. Som sagt, Ursula Berge heter jag. Jag är till vardags samhällspolitisk chef på Akademikerförbundet SSR. Men här är jag i egenskap av en hyfsat rutinerad moderator och en trogen republikan, tänker jag kanske. Vi ska ha en paneldebatt här under rubriken Hur slopar vi monarkin? Och det ska inte vara någon för eller emot, utan det ska vara en diskussion som handlar om hur skulle det kunna göras. Och vi har en väldigt namnkunnig panel som ska diskutera det här. Och jag börjar med att presentera och sen kan ni komma upp en efter en. Johan Åsard, välkommen upp. Du är tv-journalist och författare och skrev förra året, eller 2013, boken Drottningens hemlighet som handlar om drottningens faders historia. Jobbar till vardags på TV4s Kalla fakta. Välkommen hit. Sen presenterar jag Birger Schlaug, inte helt okänd för detta miljöpartistiskt språkrör, nu debattör och politiker och en soffkamrat till mig faktiskt i Sveriges Televisions morgonsoffa. Välkommen upp! Och sist men inte minst presenterar vi och välkomna Lisa Bjurvall. Välkommen hit, journalist och författare. Och nu hade jag inte möjlighet att vara med på ert seminarium i förmiddags. Och ni har säkert löst alla världsproblem som rör denna fråga. Men idag tänkte vi att vi skulle diskutera lite med väldigt drivna journalister, opinionsbildare. Hur gör vi det? Om vi konstaterar, hur skulle det, vilka förutsättningar, vilka motstånd finns för att införa republik? Lite mer hands on kan man säga. Och därför så blir lite vår huvudfråga, hur skulle ett drömspin, alltså hur man PR-mässigt och på olika sätt driver fram republik, hur skulle ett drömspin kunna se ut som verkligen avskaffade monarkin? Så nu ska det bli lite hands on. Och då har jag bett alla i panelen att inleda några minuter och nämna några nödvändiga ingredienser som ni ser för att ett bra spin som behöver finnas i ett bra spin för att monarkin faktiskt avskaffas. Så jag tänkte Lisa att du kunde börja. Om mikrofonen är på. Ja, det var den verkligen med besked. Ja, jag skulle väl vara en sån här lite jobbig, trotsig journalist nu mot dig, stackars moderator. Och säga att jag skulle vilja att huvudingrediensen i ett spin är att det inte alls är ett spin. Utan jag skulle vilja se en sån här rörelse komma inifrån kungafamiljen själv. Jag skulle nämligen inte vilja att det kommer med någon slags PR eller att det avsätts någon på grund av skandaljournalistik eller liknande. Och det hänger ju mycket ihop med min roll som journalist sedan 20 år tillbaka. Och det faktum att förtroendet för medierna är rekordlågt. Det bara sjunker och det är särskilt lågt bland unga människor. Och jag tror att sätter man igång någon typ av spin, någonting som ser ut som att det kommer utifrån, då blir det ändå inte en demokratisk form av avsättning. Det kommer inte liksom vara hållbart, det kommer inte vara genuint. Så jag skulle istället vilja vända på det och säga, och jag tror att vi får anledning att prata om det mer idag, att så som jag skulle vilja att en sån här rörelse sattes igång skulle vara genom grävande, granskande journalistik. Nu sitter jag just bredvid en journalistkollega från Kalla fakta här som är undantaget som bekräftar regeln. Men de allra flesta tidningar, tabloider, oavsett om det är veckopress, dagstidningar, beter sig ju som att de är svensk damtidning. Till skillnad från hur vi granskar andra personer med makt och med förmögenheter, det vill säga allt från banktjänstemän som tar lyxflygplan på sina semestrar till politiker och så vidare, så granskar man inte kungafamiljen från ett kritiskt perspektiv. Grundläget är okritiskt och servilt. Så ska det i sådana fall komma från något håll som inte är folket eller en gräsrotsrörelse, då skulle jag vilja se att det kom från den klassiska granskande journalistiken. Mm. Kanske lite vagt, men vi får förhoppningsvis bli mer specifika senare i debatten, så lämnar jag över. Ja. Och då ställer jag samma fråga till dig, Johan. Ja, jag jobbar ju som sagt på Kalla fakta och 2010 så initierade jag en granskning av och ledde sedan en granskning av drottning Silvias fars förflutna med anledning av några uttalanden hon hade gjort då, där hon
som jag tyckte då, och att hon tonade ner och försvarade och så vidare. Det här har hon ju fortsatt med. Men målet med den granskningen var ju inte att störta monarkin, även om vi blev anklagade för det, utan det var ju helt enkelt att jag bestämde mig för att vi skulle ta kungligheterna på allvar, vilket sker väldigt sällan i medierna. Det vill säga, när de säger saker eller gör saker så tar vi dem på allvar och frågar vad menar ni egentligen, eller hur tänker ni här och så. Den här granskningen har blivit väldigt uppmärksammad och den ledde till att faktiskt drottningen själv gjorde en egen utredning som hon presenterade på hovets hemsida och som senare har kritiserats väldigt mycket. När det gäller monarki, när det gäller då den här granskningen som jag höll på med och senare skrev en bok, så insåg jag under bokskrivandet att ju mer jag tittade på det här enskilda exemplet med hennes pappa, så närmade jag mig frågan om monarkin. Det gick liksom inte att komma undan, för att ju mer man tittar då på hur hon agerade här och hur hon använde sitt informella nätverk och till varje pris skulle försvara sig och kungahuset, kan man säga, så insåg jag att jag närmar mig frågan om monarkin. Och även om jag försökte undvika det, för att jag ville inte ge belackarna rätt att målet var att störta monarkin på något sätt. I alla fall när jag höll på med det här så har jag i alla fall kommit fram till, Ursula, att monarkin har nog aldrig varit så svag som den är idag, men aldrig varit så stark. Och det här är ju väldigt motsägelsefullt, men det enorma bombardemang som vi ser i tidningarna av uppmärksamhet kring kungafamiljen och kungabarnen har då aldrig varit så stor någonsin. Inte ens när kungen och Silvia gifte sig. Och samtidigt så har, som Lisa säger, opinionsläget blivit katastrofalt för kungafamiljen. SOM-institutet gör ju mätningar varje år om förtroendet för kungafamiljen till exempel, och det är nära 50-50 nu, alltså har sjunkit rejält de senaste 15 åren. Och det beror inte bara på de här senaste årens, våran granskning av Silvias pappas förflutna eller den här kungaboken som kom också för några år sedan, utan det här är en stadigt nedåtgående trend, och det här är väldigt intressant att titta på. Så att jag tror att ska man titta på hur möjligheterna ser ut att införa republik i Sverige, så ska man nog titta på de här intressanta motsägelserna och förutsättningarna. Mm. Vi kommer att komma in på det här med ganska snart om opinionsläget och så vidare. Mm. Tack så mycket, Johan. Då går vi vidare till Birger. Ja, problemet för medierna är ju att förtroendet för medierna är ännu lägre än för kungahuset. Det är ju ett visst problem. Dessutom tycker jag att vi omspinnen ska komma utifrån att man granskar kungahusets personer. Så tycker jag det är lite tragiskt att det ska behöva vara så. För ja, man behöver ju ingen granskning för att se att själva modellen med att ärva, eller som riksdagsbeslutet en gång har varit att man ska avla en statschef, att detta är fel i sig. Det behövs ju egentligen ingen granskning. Men jag tror att jag håller med dig att det bästa spinnet det vore ju att kronprinsessan avsade sig kronprinsessrollen fortast möjligt. Det skulle ju sätta fart på det hela. För att det stora hindret för republik idag, det är ju Victoria, som uppfattas som väldigt trevlig och som väldigt duktig och så vidare. Och hon är väldigt trevlig så där säkert. Men sen tror jag också att vi som gillar republik försvårar det för att få igång en spin genom att inte vara klara med hur vi ser på rollen som statschef. Jag menar, de flesta som ser republik, de ser USA eller Frankrike med en massa omröstningar och val och hit och dit och pengar och alltihopa. Och det förskräcker. Det förskräcker, tror jag. Så jag tror att man ska avdramatisera rollen som statschef. Jag tror det vore bra om den republikanska rörelsen bestämde sig för att vi avdramatiserar det här med statschef. Vi väljer 5 talmän i riksdagen, och den som blir nummer 1, den får kallas president på ett internationellt språk, ordförande. Och sen är det inte mer med det. Och sen får man de här, får då talmannen göra de här dekorativa sakerna som
som kungahuset håller på med. Men sen har ju studieförbunden har ett förbannat stort ansvar. Politiker har ett jättestort ansvar. Hör man partiledare som talar 20 minuter så aldrig någonsin från någon partiledare så kommer det in ordet republik. Jag menar, något jävla ansvar har ju även politiker. De säger så här, det finns ingen opinion för det och därför vågar man inte. Men ingen ens försöker ju skapa opinion. Mm. Mycket att diskutera. Vi börjar i det här med opinion. Johan, du nämnde det här att SOM-institutet har mätt att opinionen faller rasande eller snabbt, eller i alla fall det faller ganska signifikant för kungahuset vad det gäller förtroende. Varför slår inte det igenom mer i synen på att avskaffa monarkin? Ja, det är gåtfullt och det är inte bara förtroendet som har fallit långsiktigt de senaste 15 åren utan även stödet för att behålla monarkin har sjunkit om jag minns rätt från för 10 år sedan var 2/3 av alla tillfrågade för monarki och nu ligger det runt 50-50. Jag har inte sett någon riktig analys av det här. Jag vet att kungahuset själva är väldigt oroade över den här trenden. De konsulterar statsvetare och experter för att analysera det här. Sen vet man inte vad de har kommit fram till. Men jag gissar att den nedåtgående trenden har att göra med att samhället i stort förändras. Sverige och hela världen har förändrats oerhört mycket. Det har blivit mycket transparentare. Internet har kommit. Kanske den här fascinationen av kungligheterna som någonting märkvärdigt och väldigt speciellt har gått ner och de i allt högre grad faktiskt precis som Vilhelm Moberg sa redan på 50-talet blir förvandlade till kändisar och i det här fallet kanske superkändisar men ändå kändisar och nu för tiden kan nästan vem som helst vara kändis så att kanske ligger förklaringen i att märkvärdigheten har försvunnit och att den här enorma exponeringen av kungabarnen och deras familjer på något sätt är kontraproduktivt för kungahusets status. Men skulle ni säga att det opinionsmässigt är ett guldläge för den som vill införa republik idag? Lisa, du som jobbar i medievärlden. Ja, men det tycker jag absolut. Och det jag skulle önska mig är väl en mycket starkare medienärvaro av Republikanska föreningen. Alltså varje gång det är en diskussion om exempelvis förestående kungabröllop, då vill man inte se en representant från Svensk Damtidning och Expressen sitta i soffan därför att de har exakt identisk syn på det här. Och det kommer bara diskuteras gästlistor, klänningar och frisyrer ungefär. Och möjligtvis om det kommer vara några avstängningar i centrala Stockholm, men det är liksom så långt det går på kritik. Nivå. Man vill se en representant för Republikanska föreningen problematisera det här varje gång någonting kommer upp. Och jag undrar själv varför det är så. Varför har Republikanska föreningen antagit den här lite mer passiva rollen? Precis som du säger, det är ett guldläge opinionsmässigt. Det är ingenting som hindrar. Jag har fått lite den här uppfattningen av att det är kanske lite som Birger Schlauger är inne på här. Man vill inte ta det till en personnivå. Man är rädd för att det ska ses som en kritik mot unga par som gifter sig eller får barn. Att det i grunden är någonting trevligt på något sätt. Så att man vill liksom inte in och stöka till där. Men i nuläget så är det så att 90% av mediernas bevakning är personfixerad. Då får man helt enkelt anpassa sig efter spelet tycker jag och ge sig in på den arenan själv. Mm. Lite hårt kanske, men... Men en journalists åsikt. En följdfråga till det. Varför bjuder inte public service media och kritiskt granskande media in Republikanska föreningen till att diskutera något annat än klänningarna? Mm. Ofta är det ju så här att det rullar ju på. Va? Alltså får man in till exempel fler debattartiklar så blir du också inbjuden till morgonsoffor. Sen står du där i Aktuellt studio och sen är Agenda. Alltså man får ju göra någon slags grundarbete själv, stöta på och vara kanske lite mer aggressiv i sin marknadsföring riktad mot medierna. Sen när man har personer som de som rekryterar studiogäster börjar känna igen, då kommer de här tankarna komma upp. Jag vet, för jag har suttit både som i soffan och den som bokar soffgästerna. Och till slut så kommer man på att okej, men den där unga tjejen eller killen från Republikanska föreningen, ska vi inte ta dit den här personen nu då, så att det inte blir för milt? Man måste skapa ett sånt här behov av medierna själva och tvinga medierna att se hur lam debatten är.
Vad säger ni andra om det? Är det så att det handlar väldigt mycket om att republikaner måste ta sig mer utrymme? Jo, men så är det ju. Jag menar, i riksdagen finns ju förmodligen en majoritet bland riksdagsledamöterna som är republikaner. Så är det ju faktiskt. Men ingen vågar säga det. Och, nu är det så att partierna gör ju väldigt mycket undersökningar om vad opinion tycker och vad som är vinnande och inte. Och hade det varit guldläge, då hade åtminstone två partier försökt surfa på den här frågan, Vänstern och Miljöpartiet åtminstone. Men uppenbarligen gör de inte det. Och så de vet någonting som vi uppenbarligen inte vet, nämligen att det kanske inte är ett guldläge likt förbannat. Johan? Nej, precis. Jag tror att problemet för republikanska föreningen och för de som verkligen vill införa republik är att argumenten biter inte. De traditionella, de klassiska argumenten för republik biter inte. Det här med att det är i princip ett brott mot mänskliga rättigheter, att Victoria egentligen inte fick gifta, hon måste ha regerings godkännande, att kungen, ja, att det är en arvsmonarki och så vidare, och att det är odemokratiskt och allt det där. Det är ganska det argument som alla känner till, det är självklart, alla håller nog med också, tror jag. Utan jag tror att man måste gå in mer på sakförhållanden och titta verkligen på vad gör kungahuset, alltså man måste skaffa sig argument i sak. Vad gör kungahuset? Vad står de för? Vilka är deras värderingar? Kan vi verkligen ha en familj som företräder Sverige i olika sammanhang som är fullständigt skild från vardagsliv och så vidare? Jag tror man måste titta mera lite handfast på det hela. Då tror jag att man kan vinna folk, för att de flesta i Sverige, väldigt många i Sverige, är principiella republikaner men accepterar monarkin eftersom det påstås att kungen har ingen formell makt och att de gör nytta för Sverige. Men har de verkligen ingen makt och gör de nytta för Sverige? Jag tror man ska titta på sådana saker. Men jag satt och tänkte i förväg, vad tycker jag är en nödvändig ingrediens för att någonting ska hända i den här frågan? Och en sak jag lyfter fram, som du också nämnde, Lisa, det är det här att den akuta bristen på kritiskt granskande journalister, framförallt politiska journalister. Och du är ju kanske en sån, Johan, och du har försökt i 4 år att få en intervju med Silvia och inte lyckats. Det är ju liksom svårarbetat pastorat överhuvudtaget. Så om man aldrig kan komma nära, och det är massor med sekretess antagligen, hur får man detta att hända, att de där politiska journalisterna finns och gör sitt jobb? Lisa? Jag måste bara tillägga här. Det är så att i Storbritannien så har ju tabloiderna och även vanliga dagstidningar länge haft också den här väldigt underdåniga hållningen till kungafamiljen. Men det som har hänt när de här kungligheterna har gift sig eller blivit förlovade eller dejtat vanliga, icke-kungliga eller vad vi nu ska kalla det för, medborgare, det är att det där har släppt helt. Och man har inte behövt göra någon direkt intervju. Det är ju inte alltid det krävs. Det går alldeles utmärkt att granska Sverigedemokraterna som inte säger ett pip till pressen till exempel. Så där har man helt ändrat position. Man har granskat vad lägger de pengar på, vad drar familjen Middletons privatföretag för nytta av att deras dotter är gift med den blivande kungen och så vidare. Oerhört tuffa granskningar, och den utvecklingen har vi ju inte alls sett i Sverige, trots att de också har gift sig med ofrälse eller vad vi nu ska kalla det för, kungabarnen. Det kan vara jätteintressant att höra vad du, Johan, tycker. Varför har det inte hänt, bara innan vi släpper över till Johan, varför har det inte hänt i Sverige än, eftersom att kronprinsessan är gift sig med en ofrälse, om det var det som var proppen ur i England? Ja, mediebranschen i Sverige är ju i stor kris. Något som har fått stryka på foten är just granskande kritisk journalistik. Det är ett av svaren. Och det andra är väl att det kanske är som Birger är inne på. Det kanske är så att opinionsläget inte är gyllene. Vi kanske är räddare och mesigare än vad vi tror. Men det är ju bara 2 gissningar. Johan, sen Birger. Ja. Nej, men alltså, kungahuset är en oerhört sluten institution. Det är omöjligt att få en intervju om man inte kommer överens med hovet innan. Exakt vilka frågor som ställs. Jag kan ge hur många exempel som helst. Jag känner kollegor som råkat ut för det. Sen har media, precis som politiker, en beröringsskräck inför kungahuset. Det finns olika skäl till det. Dels är det för media handlar om kommersiella skäl också, att man vill inte stöta sig med publiken, för publiken har en oerhörd tendens att tycka synd om kungligheten om man är kritisk mot dem eller ställer kritiska frågor.
Och den politiska beröringsskräcken beror ju på att man vinner inga val på att försöka avskaffa monarkin, om man uttrycker det enkelt. Ja. Mm. Alltså, faktum är ju att så kallade gammelmedia, de är beroende av människor av en äldre generation. Och stödet för kungahuset är mycket större i en äldre generation. Hade medierna varit lika beroende av en yngre generation hade det varit lättare för medierna att faktiskt ha en mer kritisk granskning. Men nu stöter man sig med sina läsare. Dessutom stöter man sig mot näringslivet. Näringslivet älskar ju kungahuset av någon anledning. Man försöker till och med fejka olika utredningar som visar hur bra exporten går. Bara för att kungen åker ut och visar sig. Så det är ju stora ekonomiska intressen som av någon outgrundlig anledning, som inte har med liberalism eller någonting annat att göra, som faktiskt stöder kungahuset. Och det är näringslivet och det är äldre som fortfarande läser gammeltidningar. Och därför är gammeltidningar lagom och måttligt roade av att göra någon kritisk granskning av monarkin i sig, hävdar jag. Ni är fega. men Birger, om man klarar av att granska SCA ganska hårt och alla dessa fantastiska bjudresor som man... Varför klarar man av att granska näringslivet på det sättet men inte monarkin? Liksom? Ja, men där har ju liksom, den äldre generationen gillar väl inte heller SCS, de här flygresorna. Men alltså, prenumeranterna av tidningar är en äldre generation. Den äldre generationen tycker synd om Victoria, tycker hon är jätteduktig och gillar kungahuset. Det är en viktig anledning. Mm. Jag menar, det är pinsamt när man är på såna här offentliga grejer där kungafamiljen är, vilket jag har varit några gånger då, så är det ju pinsamt att se hur ledande journalister står och bockar och bugar till och med i ett litet slutet rum där kända journalister står och några kända politiker och kungahuset, så kan man ju tycka att nu skalar vi av allt det här formella snacket. Men icke! Man står och bockar och bugar. Och säger du till kungen eller Silvia, vilket jag hade som liksom princip att göra, vilka tittar ilsket på om jag inte är i kungahuset, utan det är ju journalister och andra politiker. Det finns en underdånighet som är helt sanslös. Men hur kaskar vi upp med det förutom er två såklart? Ja, just det. Fast jag ger upp snart. Det är som att gå i kvicksand. Man kommer aldrig åt dem liksom. Nej, men jag tror att man måste försöka titta lite vid sidan om. Alltså inte fastna i de här principiella argumenten. Och när det gäller själva ekonomin så tycker jag personligen inte den är så intressant. För kungahuset kostar inte så mycket. Och halva tilldelningen är faktiskt offentlig, den för slottsstaten. Och sen vad kungen exakt gör med sina pengar, det kanske inte är så intressant. Utan det intressanta är egentligen att titta vid sidan om det informella. Dels... som jag har tagit upp i min bok bland annat också, till exempel alla gåvor de får. Alltså, kungafamiljen, ett jättekänt exempel är ju när Victoria skulle på smekmånadsresa och fick den här flygningen av Bertil Hult till exempel, och en lyxjott i Stilla havet fick hon ju disponera. Det är ett exempel på alla gåvor de får. Estelle, var en bild på Estelle här för något år sedan när hon hade någon jättedyr kofta från något danskt klädföretag och sådär. Det är sånt där som de får. Och vad skapar det för bindningar och eventuell misstanke om korruption? Sen en annan sak som man också måste titta på, det är det här informella nätverket de har, som Silvia till exempel använder oerhört mycket när det gäller att motarbeta våran granskning av hennes pappas förflutna. Fantastiskt informellt nätverk. Kungafamiljen, Daniel, kungen, Silvia, Victoria, alla de här människorna är ju ute, de gör ju hundratals besök, träffar hur mycket människor som helst varje år. De bygger ju upp enorma kontakter, alltså. Fantastiskt nätverk, och inte minst inom näringslivet. Och där naturligtvis kan de utöva ett inflytande över samhället. Jag tror man ska titta på den typen av saker. Mm. Birger, sen... Ja, väldigt kort, för jag frågade varför skulle Silvias pappas förflutna vara intressant för republik-monarkifrågan egentligen?
det är intressant. Jag tyckte det var intressant att hon förnekade sin pappas förflut, om man uttrycker det enkelt utan att gå in på några detaljer. Och det kan man tycka då att ja, det är en dotter som försvarar sin pappa, men sedan så använde hon faktiskt kungahusets resurser, la ut hela sin utredning på kungahusets hemsida, vilket i princip betyder att kungahuset står bakom den utredningen, som är väldigt dålig och, skulle jag kalla, om man uttrycker det lite hårt, historieförfalskande. Och då är ju frågan om det är lämpligt att statschefens institution används i det syftet. Det tycker jag är intressant för republikanerna. Lisa, jag tänkte att du skulle ge några recept på hur vi karskar upp media. Ja, det gäller ju som sagt att komma in i medierna först och främst. Så det är ju liksom grundsteget. Men precis som Johan säger, så handlar det ju sen om att titta på de stora sammanhangen. När jag nämnde ekonomi så menade jag också just de här sakerna. Alltså jag vill veta, vilka är det som tränar på hans gym? Vilka är det han träffar? Vilka är det som levererar mat till kommande bröllop? Vem är det som har betalat klänningen? Jag vill titta på alla de här små privatekonomiska detaljerna. Och de detaljerna kommer sen sy ihop en helhet. Och då menar jag att okej, om medierna brister, varför inte göra det? Varför gör inte republikanska föreningen en sån granskning? Säg en månad innan det här bröllopet nu, Carl Philips bröllop i sommar, gör en granskning just av så här och så här kommer det och det kosta. Det här är de personerna man använder. Titta på, välj någon specifik grej och haka upp en sån granskning på. Så sälj in det själva till medierna och skriv debattartiklar som är ute både på nätet och sprid dem i sociala medier. Och också få med unga människor i det här. För om vi inte bara ska klaga på medierna, vilket jag tror tyvärr är ganska lätt eftersom alla inser att den verkligen brister i sin granskning av kungahuset, så handlar det väl också väldigt mycket om den unga generationen. Monarki är inte mitt expertområde, men politisk extremism är det. Och jag kan säga att när jag är ute och föreläser i skolor om Sverigedemokraterna och liknande partier, då märker man hur dålig förståelse unga människor har för demokrati. Det är ofta så att ordnas en demokratidag om året. Då bjuder man in någon som mig och så flyger jag ner från Stockholm till någonstans i Skåne. Så berättar jag för dem varför det är en dålig idé att rösta på partier som SD. Och sen åker jag upp igen. Och det säger sig självt att det, antingen så har man inte påverkat dem alls, eller så har man påverkat de unga människorna åt fel håll. Det är väldigt ofta så att de förstår inte grundläggande principer. De förstår inte sånt som yttrandefrihet, de förstår inte sånt som lika rättigheter. Definitivt inte på mellanstadie- och högstadienivå. Så det här handlar ju om ett kunskapsglapp hos Sveriges unga, som kanske gör också att man inte riktigt har förstått. Men vad är det för fel? Varför ska medierna hoppa på de här stackars människorna? De jobbar väl och gör sitt på något sätt, va? Mm. Så där har man ju en utbildningsinsats att göra, republikanska föreningen. Och det är inget som hindrar att man är ute i skolorna. Idag får ju till och med för detta nazister vara ute och föreläsa. Så att det är bara att se till att bjuda in er med bokbord, skulle jag säga. Mm. Så var för offensiv detta, även på skolfronten. För detta monarkister. Ja. Precis. Jag tänkte vi skulle gå in på partierna. Det finns ju, och jag tänkte ställa en första frågan till dig, Birger. Det är ändå så att det är ganska många partier i riksdagen som har principiella beslut för att avskaffa monarkin, och väldigt mycket enskilda riksdagsledamöter. Så att, som du nämnde, det finns med all sannolikhet en majoritet i riksdagen för ett avskaffande. Vad skulle behövas för att man går från att vara ljummet emot monarkin till att man faktiskt aktivt driver det? Hur kommer man över denna tipping point? Ja, första steget är ju att de som driver, eller driver och driver, men de som skriver motioner i riksdagen faktiskt försöker göra det tillsammans. Och först, då kanske det blir 4-5 från varje parti i början bara, men det där kan ju då växa i längden. Att visa att det här är egentligen ingen partipolitisk fråga i första hand, utan det är något annat. Det är väl första steget. Men sen är det väl så att politiker är ju rädda för att tappa marginalväljare. Och det blir ju, jag menar, skulle det rödgröna blocket nu plötsligt driva det här, så är de livrädda naturligtvis för att de ska tappa de som gillar monarkin åt det andra hållet. Så det är ju en känslig fråga. Men vad var frågan? Nej, hur kommer vi över tipping point? Alltså, jo, gemensamma motioner är kanske inte den. Men sen handlar det om att ge mod till ett antal partiledare att faktiskt
nämna denna fråga i en bisats så att det blir normalt att man pratar om detta när man pratar om demokrati. Mm. Jag menar, Jonas Sjöstedt skulle kunna göra det, åtminstone ett av språkrören skulle kunna göra det. Jag menar, det finns ju möjligheter att få in frågan som en naturlig del av debatten ändå. Och det är ändå första steget. Men sen handlar det också naturligtvis om att vi har studiecirklar, studieförbund, deras uppgift tycker jag är mycket demokrati, och det här är ju en demokratifråga. Jag tycker inte de är speciellt bra. Du bollar upp att det kanske är underifrån, en gräsrotsrörelse förutom republikanska föreningen. Politikerna måste ju veta och känna att nu finns det något tryck underifrån, annars blir det ju ingenting. Annars vågar de inte partiledarna göra någonting. Men gräsrotsrörelser, det är ju ingenting man bara skakar igång, höll jag på att säga. Nej, men man behöver ju inte hindra det. Man kan ju öppna upp dörrar. Jag menar, det är ju studieförbundens, skulle ju kunna öppna dörrar genom att faktiskt ha fler studiecirklar, lansera de här studiecirklarna. Men dessutom är väl vi som är republikaner, vi är väl jäkligt dåliga på att också framföra detta i offentliga sammanhang. Vi är ganska tysta om det. DNs ledarsida kör en gång varje år ungefär och sen är det tyst. Och det är likadant med många politiker. De säger någonting någon gång. Men att återupprepa det här hela tiden, det är det som är så viktigt. Så frågan kommer in i den vanliga politiska debatten ungefär som skatter eller vad som helst. Jag är en sån där person som brukar läsa alla regeringsförklaringar och sådär. Det har jag aldrig varit med i en sådan, till exempel. Så att det är ju verkligen överhuvudtaget inte med i som en del av det man alltid ska alltså, säga. En möjlighet är ju, liksom, som jag vet diskuterades redan när jag var språkrör, det var det att få till en, när vi samarbetade med sossarna, då hade vänstern och vi en diskussion om att vi i någon utpressningssituation skulle liksom pressa fram att man skulle göra en mild utredning, alltså inte en massa hård text och så, men utredning om statsskicket för att stödja en budgetfråga och sånt där. Vi hade den diskussionen, men det föll sen. Ja. Nej, inte ens de stora grundlagsutredningarna de senaste åren har vi lyft det här på. Nej, det har man inte vågat. Nej, men om vi nu försöker, nu har vi pratat om media, vi har pratat om opinionen. Lisa, du inleder med att säga att det kanske är någonting inifrån kungahuset själv som krävs, vilket ju känns lätt utopiskt. Ja, visst. Det känns som, och så har jag pratat om folkbildning, en demokratiutbildning av unga. Ja, mer. Vad skulle mer krävas? Jag tänker på det Lisa sa om att om de skulle trötta själv. Alltså det är ju inte helt osannolikt i för sig att någon i kungahuset tröttar på den enorma uppmärksamhet som de utsätts för. Det ser man, märker, kungen själv har ju varit uttryckt missnöje de senaste åren. När han har fått frågor så har han surnat till och raljerat och så vidare. Bland annat fick han en fråga om när Madeleine skulle ha barn. Om han tyckte det, hur det kändes, och då började han ju driva med reporten och sådär och var irriterad. Så att man vet ju aldrig, det kan ju... Jag vet, Daniel Westling har ju också, jag har ju specialstuderat lite det här, så att jag, ja, liksom. Men han har ju också fräst till och sådär va, och, så att det, man vet aldrig, det kan ju hända att någon av dem hoppar av. Ett gott exempel från ett annat land skulle det spela roll. Kronprinsen i Norge var ju lite trött på tanken för ett x antal år sedan i alla fall. Nu verkar han inte lika väl trött på det hela, men ändå. Jag tror absolut att det skulle påverka, så är det ju. Alltså titta på just det här faktumet att man inte gifter sig med sina belgiska kusiner och så vidare längre, utan att du plockar någon man eller kvinna av folket. Det är ju en trend som skulle varit helt omöjligt om inte sådana som till exempel det inflytelserika brittiska kungahuset hade gått i bräschen för det. Sen ser du hur alla plötsligt väljer någon ofrälse eller vad det nu är, va? Så är det ju absolut. Och jag tror att om någon skulle abdikera i ett annat land så skulle det definitivt påverka. Men nu verkar det ju inte alls så, utan tvärtom så tyder väl allting på att kronprinsessan har väldigt stort intresse av att bli drottning. Så det som du sa, det här är ju bara utopiska önskemål. Men det jag undrar ju också, det är kanske om republikanska föreningen ska bli tydligare i sina mål. Jag är inte helt säker på, jag förstår ju självklart grundmålen, det behöver man ju bara titta på den upp- och nervända kronan här. Men exakt hur ska det gå till och vad vill man?
Kan republikanska föreningen till exempel tänka sig en lösning där medlemmarna i kungahuset arbetar som konsulter? De har kvar sina roller, de representerar Sverige, men de blir anställda av folket, precis på samma sätt som du är här som moderator idag till exempel. Eller är det bara, är det svart eller vitt, kungahus eller inget kungahus, vänd upp och ner? Mm. Alltså någon slags gyllene medelväg bör vi väl också kunna diskutera. Jag tänker vi ska ganska snabbt gå ut på ganska snart gå ut på publikfrågor, och då kan väl kanske sittande ordförande i Republikanska föreningen göra en del beskrivningar av hur ni tänker runt hur det skulle kunna se ut. Men vi avslutar den här rundan. Birger, det ser ut att ladda här. Ja, nej, men alltså jag tror att väldigt många som inte riktigt vet vad det här med statsskick är och liksom vad man ska göra och så där. Man vet vad man har, men man vet inte vad man får. Och så tittar man då på Frankrike och USA och allt där som jag sa i inledningen, och så blir man liksom skrämd av detta. Men det här kostar ju också massor med pengar, och det blir också en massa cirkus av alltihopa. Och de exemplen vi har i Finland är ju inte heller speciellt lysande, där en person då har en ganska stor utrikespolitisk makt till exempel. Så kanske inte vi vill ha det i Sverige. Även om Carl Bildt tog sig den rollen själv personligen kanske. Men och i Island har man ju formellt har ju presidenten relativt stort inflytande, men i princip använder man inte det där inflytandet. Och jag tycker att själva det skulle underlätta om vi som inte gillar det här systemet var överens om att man kan skala av hela statsskick. Vi är en parlamentarisk demokrati i Sverige. Kan vi inte då också bli en parlamentarisk republik? Där riksdagen helt enkelt väljer en femte talman som fungerar som dekoration där det behövs. Svårare än så är det väl inte. Jag menar, större roll har inte själva statschefen egentligen. Vi har ju skalat av det mesta redan. Alltså, dramatiserar inte det här mer än det behövs. Det behövs bara ett faktiskt penskaft, precis som Willem Moberg sa. Så är det. Mm. Ska vi gå ut med lite publikfrågor? Men jag vill gärna lämna ordet. Jag vet inte riktigt hur Republikanska föreningens konkreta förslag ser ut. Men om det finns en handmick så kan vi väl börja där. Det finns det där i hinken. Varsågod. Ja, jag snod den direkt då. Alltså vi... Jag kommer upp. Ja, visst. Vi hade ju lite diskussion runt det här i förra seminariet. Man kan ju säga så, vi har inte sagt ner foten vad vi vill ha istället. Utan våran ingång är ju att nej, vi vill inte ha monarki. Vi anser att man bör göra en utredning för vad man ska ha istället. Sen får ju vi mycket diskussion om det, och det är ganska många som har börjat hemfalla i alla fall i de samtal som vi har åt den här tanken att ha en talman. Men det finns också de som tycker att vi ska alltså ha talmannen som fyller den här funktionen, men också att vi skulle kunna ha en valpresident på olika sätt. Men föreningen har hittills sagt att vi driver frågan om att faktiskt få fram en rejäl grundlagsutredning, eftersom förra grundlagsutredningen överhuvudtaget inte fick beröra frågan om monarki eller republik. Så det är det vi driver nu. Och Lisa, om du ska bjuda in någon till ett soffsamtal och är den där researchern som ska hitta folk. Mm. Skulle du tycka att det räckte som underlag för att bjuda in till en soffa? Ja, men det tycker jag absolut. Men också där är medierna så personfixerade. Också där handlar det om att våga den här debattören vara tillräckligt vass. Eller liksom hur mesig är Republikanska föreningen i förhållande till de här personerna? Vågar man säga sånt som, men vad kostar den här och den här balklänningen? Är det något som går på folkets räkning, eller tar de det för någon personlig förmögenhet? Mm. Det tror jag, det är tyvärr sorgligt, men sant. Det är det man vill veta. Hur tuff kan en representant vara? Mm. Mm. Men jag tänker det här spåret som du var inne på, att Republikanska föreningen skulle kunna bli den där granskande journalistiken som ingen annan klarar av. Mm. Är det inte fruktansvärt svår granskande journalistik vi pratar om här? Alltså nätverken är ohyggligt tajta. Finns det ens källor? Ja, Johan, hittade du några källor liksom i de tajtaste nätverken runt kungahuset? Eller har du fått gå helt andra vägar? Finns det folk som gärna läcker de härligaste detaljerna?
Nej, det gör det inte. Det finns sprickor. Alltså det uppstod lite sprickor under mitt arbete, eller vårt arbete på Kalla fakta, där vi och jag fick reda på en del saker. Men det kom ju lite i andra och tredje hand, och så får man ju kolla om det stämmer då. Men nej, det är en oerhörd lojalitet. Det är det verkligen. Och kungafamiljen själv är också väldigt aktiv när det gäller att utnyttja sitt nätverk och försvara sig när de utsätts för kritik och när det blåser lite hårt runt deras verksamhet. Så att det är jättesvårt, alltså det är det. Men Lisa, hur tror du att det ska gå? Jag är mer optimistisk. Alltså jag förstår nu vilken typ av granskning Johan pratar om. Men jag menar sånt som faktiskt kan göras. Låt oss säga att kronprinsessan alltid bär en särskild typ av märke på balklänning. Kontakta modeföretaget, fråga vad hon har betalat. Får hon det här gratis? Är det här otillbörligt gynnande av ett visst märke? Titta på de små prinsessorna, vad får de? Titta på de jobb deras partners har fått. Titta på Madeleines man till exempel. Vilka uppdrag får han? Vilka dörrar har öppnat? Alltså jag tror inte det behöver vara så svårt att göra såna initiala granskningar. Det är klart att inte ni kan sitta med ett team på 10 undersökande reporter och gräva i ett halvår. Men de här sakerna som är så symboliskt viktiga, att visa att det ändå sker någon form av granskning, det kan man göra. Och definitivt så kan man göra sin egen utredning. Pratar vi 10-20 sidor om hur skulle det se ut? Hur skulle det se ut att ha en talman till exempel? Här är exempel från 5 europeiska länder. Där fungerar det si och så. Där ser opinionsbilden ut si och så. Skicka ut den till pressen och få yes. Jättebra. Jag menar bara att man kan börja lite. Ja. Det viktiga är att det görs. Sen kan det börja på en lite lägre möjlig nivå. Lite mer handfast, ja, konkreta idéer. Jag tänkte bara det här med, till exempel om man har grävt fram att Chris O'Neill inte betalar sin skatt i USA. Det gav ju så där mycket spin i Sverige, fick man ju intryck av. Typ inte alls. Alltså, här har vi en som inte, jag vet inte ens om han formellt tillhör kungahuset, man är i alla fall gift med en prinsessa, som inte ens betalar skatt i det land han bor i. Men jag menar att det är ju inte det viktigaste. Alltså, jag är ju någon som har granskat Sverigedemokraterna till exempel i många år. Titta på den här järnrörsskandalen. Vad hände? Alltså, opinionen växte. Det här främlingsfientliga partiet fick ännu mer stöd, trots att de visade sig vara rena huliganerna. Så man kan inte som journalist alltid tänka, vad kommer det politiska resultatet vara? Man får helt enkelt räkna med att man gör det för sakens skull, för att det är en demokratisk insats. Och så kan ju republikanska föreningen också resonera. Man granskar för granskningens skull, för att folket förtjänar att få den granskningen av de här personerna som har sån stor makt. Ni viftade bara två. Jag låter Johan och Birger komma in. Ja, nej, jag bara slog mig att en sak som just den här beröringsskräcken är ju intressant. Alltså, det som hände alldeles nyligen när kungen gjorde ett initiativ eller agerade i förhållande till Saudiarabien, tycker jag var intressant, att varken politiker eller media gjorde någon större affär av det. Trots att det måste varit en ganska unik händelse att utrikesministern ber kungen att agera. Ja, och dessutom gentemot en av de värsta kungadömena i världen. Ja. Ja, det är skojigt. Ingen debatt alls. Inga synpunkter, inga åsikter. Alla kanske tyckte det var skönt att det löste sig, men, men det var intressant tycker jag. Ändamålet helga medlen. Ja, så blev det väl. Ja. Så blev det väl. Birger. Jag skulle bara försvara föreningen då. Man har faktiskt gjort en gedigen utredning på hur alternativ skulle kunna se ut, hur grundlagarna skulle förändras och så, vilket ju ja, man har jobbat med det alltså faktiskt. Någonting som då uppenbarligen behöver komma ut mer i media. Nu släpper vi golvet fritt här och vi har en löpare här. Så som sagt, frågor som handlar om hur det liksom rent tekniskt ska gå till. Gärna frågor som handlar om media och partipolitik, för det är det de är experter på här. Vi tar en fråga här längst fram först och sen en på rad 5. Jag undrar, vad skulle hända om de politiska partierna slutade fega och verkligen drev frågan om republik i riksdagen? Idag så sätter man upp fingret och känner efter hur läget är. Det är. I alla andra frågor så driver man ju frågor. Man talar om vad man tycker, men inte i den här frågan. Det är någon slags populism som råder ju. Men vad skulle hända om alla de politiska partierna som står för republik, inklusive alla de som tycker så, verkligen driver detta och torgför det?
Ja, ja, det är frågan ställer vi till dig, Birger. Ja, i dagsläget skulle förmodligen en och annan i de gamla vanliga partierna tänka det. Hur mycket tappar vi till Sverigedemokraterna? Så skulle man förmodligen tänka. Det var första tanken. Och sen skulle Folkpartiet, som väl egentligen rent ideologiskt inte kan vara för monarki, skulle naturligtvis vara oroliga för hur mycket de skulle tappa till KD och Moderaterna. Så det är väl så det fungerar. Man är rädd för att tappa väljare. Svårare än så är det inte. Svårare än så är det inte. Men det är ju ändå 3,5 år till nästa val. Jo, man kan ju göra en del utspel i början av mandatperioden. Ja, ja, jo, ja, jag tycker att... men för, ja, men jag känner ju många socialdemokrater under år med samarbete, och framförallt det stora partiet är ju livrädd för att tappa väljare i den här frågan. Och då tappar man ju inte bara till något annat rödgrönt parti eller något sånt där, utan man tappar ju till det andra blocket. Och då får man offra så mycket annat när det gäller ekonomisk politik och annat kanske. Det är ju så man tänker. Så man får ju väga in allting, och republikfrågan är uppfattas som en blyklump för de flesta. Inte ett flöte. Varsågod. Jag heter Yvonne Andreas. Johan och Lisa, ni säger att man kommer inte åt kungahuset. Johan har försökt i 4 år att få en intervju med Silvia. Men då har ni ju någonting att skriva om, att göra rubriker om, att det går inte att få en intervju med Silvia om man inte gör sig eller så. Börja med att skriva och göra det, så får vi se om det händer någonting sen. Ja, det var ju ett, Johan får haka på det. Alltså, det blev ju ändå kritik mot prinsessa Madeleine. Hon reste till Gävleborgs län, eller förlåt, Gästrikland, och vägrade ta ens fråga av stilen, hur mår du? Ja. Alltså, det finns ju en slutenhet som också liksom är på den där extremt ytliga nivån. Ja, det där var intressant med Gävle. Hon åkte ju upp dit och skulle göra ett sånt här besök då i länet där. Och då, alltså hon gjorde väl som de brukar göra när de är ute på såna här besök. Hon träffar landshövdingen och lite personer och åker runt och tittar på lite grejer och så vinkar till folket. Och sen så finns det inget intervjutillfälle för några reporter, utan de får ropa lite och så svarar, vinkar hon och ler glatt och säger att det här var så trevligt. Och nu blev det kritik från P4-chefen i Gävle där då. Han var jätteförbannad för att de hade ju bett om att få intervjua henne. Och ja, det ska bli väldigt intressant att se vad som händer vid nästa tillfälle någon av kungligheterna ger sig ut på det här. För att där blev det ju faktiskt tufft för dem att försvara det. Att hon inte ställde upp på en riktig intervju. Men om alla Sveriges radiochefer lokalt, varje gång det kom ut någon representant för kungahuset, eftersom det där är en media som har men det är det jag menar att han skulle kanske kunna hända någonting. Det är det jag menar, att P4-chefen där faktiskt kanske agerade lite murbräcka här nu och satte en liten ny... Han lyfte på locket lite grann. Va? För alla journalister är så vana vid att de vinkar och ler och skrattar och så skriker man lite frågor till dem och så svarar de att allt är kul. Och så nöjer man sig med det, men han gjorde inte det. Så att, det ska bli intressant att se vad som händer nästa gång. Att han kan starta någon form av budkavla här av medial kritik. Ja, vi har några frågor till här. Hej, Rolf Blom. Vad är kungahusets drivkrafter egentligen för att stanna kvar i makten? Alltså, kan man angripa de drivkrafterna på något vettigt sätt för att göra det mindre attraktivt, så att säga, för dem och jobba vidare? Kanske man kunde få en abdikation till stånd. Ja, Birger, det där är säkert något du har tänkt på. Jag förstår inte riktigt vad som är drivkraften, och jag tror uppriktigt sagt att till exempel Victoria då emellanåt också undrar vad fan det ska vara bra för. Det är jag fullständigt övertygad om. Jag menar, hon var i FN och då var hon praktikant, man ska säga, hos några miljöpartister där. Och, ja, jag tyckte, jag förstår liksom att det var väl inte så kul det där. Så visst är det, men sen, man växer ju upp i det här. Man fostras in i rollen. Men jag kan tänka mig också faktiskt, om jag nu ska vara helt ärlig, att också finns det nog någon sorts jäkla plikttjänst där jag får inte klaga, jag får inte lägga av. Det finns nog också där, kan jag tänka mig faktiskt. För det är klart, det är inte så jävla kul. Det är klart att det inte är så roligt.
ja, men det är ju därför Madeleine och så vidare håller sig borta. Hon tycker ju inte att det är kul. Svårare än så är det. Men då skulle hon ju kunna göra som kungens syskon har gjort, att de avsäger sig hela joxet, vilket de tydligen har gjort på något formellt sätt. Men, ja. Ja, nej, men det är, men en lyxjakt i Stilla havet kan ju alltid locka. Ja, jo, men det är ju en kort stund. Det är ju mycket annat. Det är inte, det är klart, det är inte så kul att hela tiden vara utsatt, även om media är snälla för det mesta. Det är klart, det är inte så roligt. Det är klart att även kungahuset har tyckt det är jättejobbigt när journalister håller på och fotograferar småttingar och sånt där. Det är inte bara kul naturligtvis. Samtidigt som de lever på och har roller, men självklart tvivlar de också ibland. Självklart gör de det. Men jag skulle tänka, en hel del barn gör ju då revolt mot sina föräldrar. Det gör ju aldrig kungabarn, får jag intrycket av. Om inte, varför är det så? Är det den här uppväxten som är så tajt så att det inte går att göra revolt? Ja, man uppfostras ju på sig. Det var nog lättare förr också när man på något sätt hade med sig att man hade ett blott blod på något sätt. Och det är ju svårt att få kanske Victoria att tro att hon är utsett av Gud och allt sånt där. Men man fostras ju till det. Och så, som jag förstår också, finns det någon sorts plikthistoria i detta. Johan, du vinkade, sen tar vi en publikfråga till. Nej, jag bara tänkte, det finns ju de som har gjort revolt. Kungens farbröder gifte ju sig med ofrälse och blev av med sina prinstitlar, till exempel. Så att det är ju inte helt otänkbart. Sen tänkte jag också på att när det gäller kungabarn, jag tror också att det finns en stark pliktkänsla hos Victoria, till exempel. Hon känner ju säkert att det här måste hon göra. Och nu har hon ju fått en bra partner också som tydligen vill dela arbetet med henne. Men det är också intressant att se hur de här som kommer in då i familjen, som Daniel Westling till exempel, som ju inte är uppväxt med det här från början. Och Silvia, det är ju samma sak med Silvia. Hon gifte ju sig med kungen när hon var 33 år gammal. Så hon hade ju levt ganska länge innan dess, så att säga, och var van vid ett annat liv. Och det kan man ju se hur både Silvia och Daniel startar ju sidoverksamheter. Silvia driver ju sin barn, World Childhood och så vidare. Daniel har ju det här fellowship och har en massa egna grejer som han förmodligen... Ja, jag förmodar att de startar det därför att de vill fylla sitt liv med någonting meningsfullt och inte bara vara ceremoniella figurer som åker runt på studiebesök hela tiden och tittar på saker. Mm. Så ju mer innehållslöst och ceremoniellt det blir, desto bättre är det för kungahusets undergång långsiktigt. Ja, men det kan ju bli långtråkigt också. Vi hade en fråga till, sen är det nog dags att börja avrunda. Jo, det är ju två frågor. Den ena frågan är, hur blir vi av med kungahuset och vad är det för fel på dem? Och det har ju panelen föredömligt uppehållit sig mycket vid. Men den andra frågan som kan nog göras väsentlig, och min fråga till panelen är då, kan den andra frågan, nämligen vad ska vi ha istället och hur ska befattningsinstruktionen för den personen se ut när den ska leda kanske på ett väsentligt sätt i något syfte delar av beskrivningen av Sveriges framtid om 10 år. Alltså hur kan man göra journalistik av det som ännu inte har skett men som definitivt kommer att ske? Vi får enorma effekter av global uppvärmning, vi får en robotisering som tar bort mer och mer av arbetstillfällena, statsmakten förfaller, vi kan inte försvara oss mot yttre aggression, vi har en massa kriminella nätverk, vi har en ålderspyramid som är förskräckande och vi har ett havererande pensionssystem och så vidare. Alltså, är man som journalist fast i detta att vi har ett antal levande gubbar och gummor, de kan vi skriva om, hurra om vi hittar någon skandal, men vi kan inte skriva om det som håller på att ske och vi kan definitivt inte säga någonting om vad vi då kommer att ha för behov av olika ledare, mer eller mindre politiska. Det känns som en ganska stor fråga och nu har ju föreningen själv skrivit en skrift om vilka olika alternativ man kan tänka sig efter att monarkin har avskaffats. Men är det någonting ni vill replikera på vad det gäller det? Det är väl kanske Birger som mest har tänkt på alternativen. Alltså, vi behöver ju ingen statschef i vanlig mening. Schweiz har ett roterande system med en kommitté som består av 3 personer som roterar. Vi behöver inte det där överhuvudtaget. Jag menar, är vi en parlamentarisk demokrati så kan vi väl också
värna det genom att låta riksdagen välja en talman som fungerar som det. Märkvärdigare än så är det inte. Det är ju faktiskt inte märkvärdigare. Vi behöver ingen president. Så, nu tänkte jag att vi skulle avrunda. Jag vill bara att ni nämner varsin sak. Nu får ni önska ett fenomen, en händelse som ni skulle vilja se med beröring till monarkins avskaffande. Som ni önskar helst av allt skulle hända. Nu, Birger. Ja, det är ju att Victoria säger att det här är inte demokratiskt, jag lägger av. Det var föredömligt kort och koncist. Hon har ändå pluggat statsvetenskap, ja, så hon borde veta. Ja, Johan? Ja, det var ju jävla bra svar. Ja, men det går att tänka ut fler. Ja, men, ja, ja, men då får Lisa gå först. Här får du tänka 30 sekunder. Vad skulle hända? Det är så stor risk att man verkar elak, tycker jag, om man svarar på den frågan. att man vill att det låter som att någonting ont ska hända dem så att de inte kan fortsätta och sådär. Men de får ju ett bättre liv. Det är ju så jobb. Alltså det är ju, ja, de får ju ett bättre och friare liv. Du kan ju säga det som en befrielseakt. Ja, men en enskild händelse i sådana fall, då skulle det vara att vi får till stånd en folkomröstning om monarkins vara eller icke vara. Det skulle vara liksom obestridligt, och att utgången då blir ner med monarkin. För det skulle vara så obestridligt folkets vilja, så att det skulle inte gå. För det vi landar i hela tiden, det är ju de här personerna. Precis som du sa, man kan inte skilja kungahuset från kungaparet och deras barn. Det är helt omöjligt. Så länge de vill sitta kvar, så länge de har alla de här fördelarna, kommer de inte ge upp det. Däremot så kommer de absolut inte argumentera emot folkets röst. Så att det skulle vara min önskan. En utredning som kanske leder till en folkomröstning. Ja, men spännande. Johan? Jag skulle vilja se en riktig, eller helst flera, riktigt bra journalistiska granskningar. Där man tar kungligheterna på allvar och inte bara utnyttjar dem i kommersiella syften för att sälja tidningar. Då kommer vi få se massor med Kalla fakta-reportage, massor med böcker och massor med kritisk granskande journalistik de närmaste åren. Tusen tack allihop, Lisa, Johan och Birger. Okej, tack så mycket. Vi ska förstås då lämna över lite litteratur och blombukett och sådär. Vi har ju gjort den här utredningen som du har missat. Varsågod. Och tack för tips om saker vi kan granska. Vi har inte så mycket resurser, men vi är många. Så vi får hitta olika sätt att hjälpas åt. Vi är ju inte journalister, vi är vanliga folk som gör allt det här på fritiden så att säga. Men vi får försöka hitta vägar att granska de saker som är lättare att göra då, för våran del. Tack för tips. Får jag ställa en fråga i samband med att säga tack? Har ni provat att skicka ut där Freja Republikan till svenska skolelever? Det har vi inte gjort, vad jag vet. Det är ett tips. Ja. Tack. Det är en ekonomisk fråga, men vi får se. Vi får kanske göra en extra drive för det. Och tack så mycket för olika tips därmed. Näringslivet nämnde ju du. Vi delar ut ett pris. Det finns några få i näringslivet som faktiskt inte bara säger att kungahuset öppnar dörrar. Ni kan få höra mer om det senare idag. Vårat pris för årets republikan. Och tack så mycket för utmärkt modererande. Tack.